Malmö Garden Show med Andreas från Hemodlat. Och här har vi vår fina balkong. My name is Pond Hydropond. Vill du berätta lite grann hur tekniken funkar? Vad tanken är? Jajamensan. Vi har ett recirkulerande system. Som går ut på att vi tar vattnet som finns i dammen här och suger upp den genom den här slangen. Här i jag sitter ligger en pump. Och den pumpar upp vattnet upp längs systemet. Och här har vi ett droppsystem som droppar in i den här fiberduken som bevattnar hela vår växtvägg här av lingon och blåbär. Det samlas upp här nere och rinner tillbaka via den här slangen in under där vi sitter och slutar här borta. Här rinner det ut och vi har ett sandfilter här som filtrerar vattnet. Och till slut så rinner det tillbaka ut igen och kommer ut här borta. Nice! Och sen så de här lådorna, kan du berätta någonting om dem? Ja, här har vi hydroponiskt odling. Vi har pimpsten och lekakulor som allting är planterat i. Och pumpen som jag sitter på rinner också ut vatten i denna som bevattnar. Och sen rinner det rakt igenom då till rännan? Rakt igenom, exakt. Och kommer ut i rännan här också. Så allt vattnet kommer slutligen ut här nere. Gud, vad nice. Och sen så förstås så har vi också en Harvey här. Med lite härlig pak choi i. Och den växer naturligtvis också i vatten. Ja, det är härligt, härligt. Vad har vi då för någonting här? Vi har lite salladslök. Vi har lite fänkål. Vi har en jättevacker black pot chili som vi har här. Jättevackra lila blommor. Och sen så har vi physalis. Lite mynta som hänger här i krukor. Och sen så klättrar det faktiskt gurkor här också upp. Och tanken är att det ska fortsätta upp då i vår lilla spaljé som vi har här. Så det börjar klättra här nu. Vinden har tagit lite illa på det. Men man kan ju i alla fall visualisera sig någonting fint. Så inte dumt. Hur känns det att sitta här då? Känns det bra? Jag är faktiskt rätt nöjd också. Det är dagens hetta, så det är väldigt skönt. Det är väldigt skönt här. Jag plaskar fötterna i vår lilla damm här. Very nice. Och givetvis bredvid mig jordgubbar och mynta för alla de här underbara strawberry mojitos som jag kommer göra. Så att det var lite om vår balkong. Titta gärna förbi oss om ni har möjlighet under Malmö Garden Show. Tack och hej!